Välkomna till den här sändningen från TV Sydväst. Fastän vi inte befinner oss i en restaurangmiljö så det är här egentligen ytterligare ett program i vår serie från Tennstopet där vi ett antal gånger har gjort inspelningar vid herrklubben Tix möten. Och där brukar ju Åke Willemsson, gammal känd tv-personlighet från SVT och dessutom TV Sydväst medarbetare, fråga ut inbjudna gäster. Sist när vi skulle dit så på grund av utrymmesskäl kunde vi inte spela in. Och det var väldigt tråkigt för att då var det Åke själv. Åke, den journalistiska legenden i cirka 60 år, som blev utfrågad av en litterär legend, Björn Ranelid. Så vi har fått Björns vänliga tillstånd att genomföra den intervjun en gång till. Eller rättare sagt, Björn genomför den. Och det är Björn som har välkomnat oss till sitt hem på Hornsgatan på Södermalm i Stockholm. Tack Björn. Ja Björn, jag lämnar över ordet till dig för din intervju med Åke. Ja. Välkommen hit Åke Willemsson. Tack Björn Ranelid. Det här är en stor glädje för mig att samtala med en av de mest meriterade journalisterna i skrift och i tal i Sverige. Det är så att jag ser journalistiken som bortom tiden och egentligen bortom rummet också. Därför det gäller skrift och det gäller tal. Och helst ska de vara i symbios med varandra. Det som har skett nu de senaste 10-20 åren är en revolution utifrån journalistiken i gemen över hela jordklotet. Världen har krympt och förtätats. Jag skulle vilja säga så här. Vad är det du ser som det viktigaste uppdraget som journalist? Oavhängigt detta med förtätningen och alla de nyskapelser och nydaningar som har skett inom journalistikens värld. Vad är det absolut viktigaste som är fridlyst från alla teknologiska uppfinningar, fridlyst för alla innovationer? Vad är det som är själva genetiken och kärnan i journalistiken? Ja, för mig så är detta i första hand att förmedla ett budskap. Jag är ju nyhetsjournalist ursprungligen och jag har hållit fast vid det genom åren, även om jag har gjort så kallade underhållningsjournalistik också. Men jag tycker då att där finns förresten ingen skillnad. Jag tycker även en förmedling av en nyhet också ska göras underhållande. Och med dagens nya moderna medier så har vi ju faktiskt, ska vi säga, den möjligheten att göra det mycket bättre än vad vi hade förr. Och det beror på att vi har enorma tekniska saker att luta oss mot. Men tyvärr så har inte jag märkt någon positiv utveckling i det sammanhanget. Nej. Nej, jag tycker tvärtom att man utnyttjar de här medierna på fel sätt. Mm. Oförskämdheter är dagligvara i. Det läser vi om hur man rackar ner på folk. Oförskämdheter på oförskämdheter. Det blir, ja, det blir kalabalik i eten. Mm. Och skulle man polisanmäla sådana här saker så skulle väl polisen inte göra något annat än att utreda dem. Nej. Jag har ju en tes som jag driver som jag aldrig kommer att göra avkall på. Alltså det ingår inte i journalistikens själva uppdrag och mission att den måste vara destruktiv, fokusera på det gemena, det infama och det som bryter ner. Därför att världen pågår samtidigt en enorm glädje och lust och sinnlighet och skratt. Och detta förstår jag inte hur man konsekvent inom journalistiken har självmant valt att sudda 98-99% av skena i världen idag är ju ändå sådana så att det föds barn och människor lever liv som är, har att göra med glädje och lust och sinnlighet. Vad är det som gör att journalistiken självmant har tagit på sig uppdraget att fokusera kring just det destruktiva, det gemena och det informa? Och du säger det själv också, ja, att man gör sig lustiga vad människor kränker och hånar och beljuger människor. Ja. Ja, vad det är, det kan inte jag svara på exakt. Men min teori är att det handlar om rubriksättningen. Rubrikerna är säljande. Medierna ska säljas, det är ingen tvekan om det. Och den som har de saftigaste rubrikerna, den blir mest sedd. Nu tittar jag till tv, men det stämmer ju också med löpsedlar, Expressen, Aftonbladet, för att ta några exempel. Så det är väl det att journalistiken har... Det skrivna ordet har mer och mer rättat sig
mot rubrikerna. Mm. Är rubrikerna riktigt saftiga så måste man då anpassa orden till för att få en bra rubrik. Mm. En nyhet är ju alltid en bra rubrik. Mm. Men finns det ingen nyhet så skaffar man en ändå. Mm. Det är min uppfattning. Mm. Ja. Vad kan du säga som är unikt och särpräglat i journalistiken över tid, som fortfarande håller sig intakt, som med substans och med ett värde? Jag kallar det för vilande värde. Alltså ett vilande värde är för mig ett värde som inte är avhängigt tidens influenser eller blås på himlen, utan där det ständigt kan sägas, detta är riktig journalistik, detta är värdefull journalistik, detta är konstruktiv journalistik. Är det något som du vill peka på som är just den pågående kvaliteten i journalistiken, i tal och i skrift? Ja, jag tycker då att en, ska vi säga, duktig reporter, journalist, håller sig till sanningen. Det är det viktigaste. Och i sanningen kan det ju ligga väldigt mycket konstigheter, men den brutala sanningen, vare sig den är ond då, som i det exemplet, eller den goda sanningen, det måste ju var rubricerat på ett sånt sätt så det stämmer med texten. Mm. Och ursprunget till alltihop är ju egentligen texten. Mm. Rubrikerna har ju tagit över. Mm. Ja, mm. Det är... När man ser på journalister över hela jordklotet idag så skulle jag säga så här. Vi talar om sanningen, ja. Lidelse för sanningen, objektiviteten. Men det är även inom fysiken idag när du är forskare så är ändå subjektet och människan där som forskare som påverkar resultatet. Kan du se en stor fara i det faktum att just bilden och televisionen har blivit till fördel för de som har karisma och som kanske mindre har att komma med när det gäller substans och sanning och objektivitet, just genom att de har den kraften i sig själva när de ska visa sin bild? Jo, så är det. Du beskrev det själv, som jag skulle vilja göra det. Jag skulle dessutom då kanske kunna lägga till något. Nämligen, har du inte karisma, har du inte utstrålning, inte någonting i rutan, då faller orden platt. Då är, du, jag ska säga, en nyhetsjournalist som inte gör inslaget underhållande faller rätt platt. Och då missar man ju någonting där. Mm. Så, och det är ju stor skillnad. En journalist som skriver i en tidning kan ju skriva vackert eller fult eller vad som helst. Men får ju fram i alla fall i ord detta. Men en tv-journalist missar mycket om han eller hon inte har utstrålning. Mm. Jag gläder mig speciellt att du tar upp den aspekten som är fördomsfull och lite enfaldig. När man tror att man utesluter kvalitet i journalistik för att det sker med humor och med inlevelse och glimten i ögat. Jag har aldrig sett någon skillnad mellan det här högt och lågt och fint och fult. Du är själv ett lysande exempel på från Kvällsöppet till morgontelevision. Här är ditt liv eller föregångar till detta. Men du är också en kvalitetsjournalist i den betydelsen att du hade ju ditt uppdrag att du skulle förmedla sanningar och nyheter. Ja, och det har varit väldigt lätt att förmedla det. Vi tar Sånt i livet heter programmet du tänkte på. Vi tar det som ett exempel. Där spelar vi in, spelade kanske man ska säga, in varje inslag. Intervjuer med alla som vi uppsökte, de som ville vara med på bild eller som inte ville vara med på bild, citerade vi själva och då hade vi det inspelat material. Så ord för ord stod precis på det sättet som de uttalade dem. Jag skulle vilja säga något som kanske aldrig kommit fram i television i Sverige. Jag känner inte till om det kommit fram ens i Norden. Att om jag tittar på litteraturhistorien så har vi inte en enda representant för bourgeoisie eller den ekonomiska överklassen. Gunnar Ekelöf initialt genom pappans aktieförvärv. Din egen pappa skapade korv här på Bellmansgatan 13 var det väl? 9. 9, ja. Och då menar jag så att tittar du på journalister gemen från Parkinson över alla stora, så är det ändå så att många av dem har ett ursprung som kan vara lite från sidan eller underifrån. Utifrån arbetarklass eller att man har fått erövra sitt instrument, det vill säga pennan, ordet i tal och skrift. Hur ser du själv på detta med att varför inte bourgeoisien och den ekonomiska överklassen har kunnat prestera någonting i svensk litteraturstör? Vi har 8 Nobelpristagare, 5 åttondelar kommer från
underklass, en i en bortbytning, Harry Martinsson och Eivind Jonsson. Det är ju lite märkligt att det är på det sättet. Mm. Hur ser du på detta med det socioekonomiska, alltså klassamhället, i förhållande till att bli en duktig journalist? Ja, det var en lång fråga. Ja, det ska vara lång. Ja. Det finns ett medvetet drag som är att jag alltid har en inledning. Ja. Nej, men, ja, det är naturligtvis fel att det inte finns så. Att det inte är på det viset att bourgeoisien kommer får uttala sitt. Men det är en väldigt lång förklaring och jag måste nog tänka på den ganska länge för att kunna uttala den här och nu. Mm. Jag skulle vilja säga att bourgeoisien får ju naturligtvis. Ja. Men det kan väl inte föra den nyfikenheten, begåvningen och driften att erövra sanningen och avslöja samhället och demaskera lögner. Jag driver den tesen att just arbetarklassens barn och de som måste på något sätt kämpa för att erövra ordet får en bättre penna och ett skarpare ord. Mm. Jag skulle kunna ta ett väldigt enkelt exempel. De flesta journalister som har kommit upp sig, för att använda ett folkligt uttryck, och som kommer från arbetarklassen, de har oftast varit idrottsintresserade. Mm. Och de har, ja, Carl Adam Nykop, Expressens skapare till exempel, alla de här, de har ju varit för det mesta fotbollsintresserade också. Och sen har de börjat skriva om det de ser. Mm. Och så har de på det sättet utvecklats och blivit, väldigt många har blivit stora män inom journalistik och kvinnor. Mm. Det är lite lustigt att om vi tar Torsten Tegnér och Jerring och du och Lars-Gunnar Björklund och, ja, och Tommy Engstrand. Ja. Så är det så att ni har ju minsta gemensamma nämnare, just som du säger, i idrottsintresse. Ja. Och det skapar ju också en intellektuell bredd. Där man inte säger att säga insnörper sig till just en viss del av samhällsbevakningen. Utan du kan röra dig fritt av alla fälterna. Ja. Har du haft en fördel just att du har haft det idrottsintresset? Ja, självklart. Det var så det började. Ja. Jag startade en sporttidning med Lars-Gunnar Björklund och Tommy Engström som medarbetare. Mm. Och på det sättet utvecklades vi alla tre. Okej, de blev kvar som sportjournalister och jag gick vidare på allmän journalistik och sådär. Men jag menar att väldigt många, om du tittar efter, av de riktigt stora stjärnjournalisterna, de har börjat faktiskt med sport. Ja. Ja. Om du ser på förhållandet mellan skrift och tal och media som, i form av radio och television. Alltså är det något som du säger kanske är till förfång för en seriös journalistik av de medier räknar upp? Eller kan man säga att man kan lägga alla i en pott och ha nytta av dem i symbios och att de befruktar varandra? Ja, det kan man nog säga. Det tycker jag. Ja. De befruktar varandra. De, ja. De är rätt lika i sin grund, men sen har du det där med framförandet som är särskilt anmärkningsvärt när det gäller televisionen. Mm. Där kan du antingen sumpa ner en väldigt bra grej genom att du ser rädd ut eller är skakig på något sätt eller sluddrar. Ja. Eller om du gör tvärtom så blir den riktigt bra. Ja. Den blir hemskt mycket bättre, ja, i det mediet. Det mediet är väldigt beroende av uppträdandet. Ja. Sen finns det ju en del journalister som tar vid i stafettpinnen. Det vill säga de övertar redan givna idéer och koncept. Men i ditt fall är du dessutom innovatör och portalfigur. Ja. Det är inte många som kan säga svara det. Nej. Nej, men du vet vad, innan man började, tv-bolagen i världen började köpa koncept, färdiga koncept av varandra. Mm. Då till exempel tar det här programmet igen Sånt till livet. Mm. Det är ju ett eget påfund. Mm. Sånt som sen stals, skulle man säga idag. Mm. Men som, jag ska säga, med glädje lämnades över till andra bolag som ville göra det. Mm. Till och med norrmännen hade det. Mm. Jag kan säga så här, det är lite roligt för att jag vill gärna framhålla också att journalistik idag för mig är i bästa fall kinesisk i den betydelsen att man inte fixeras av ålder. Jag är en av dem som är den största motståndaren till all diskussion om det här med ålder, därför att en journalist som har kvalitet och nyfikenhet,
skriver sista brevet. Det är alltid barnet som skriver det sista brevet till en gammal människa. Och barnet måste man hålla vid liv och se till att ge näring hela tiden när man är journalist. Nyfiken, titta, upptäcka, få lusten och glädjen. Hur ser du på detta själv med åldern? Alltså, du är ju fullkomligt oförbrukad när det gäller att tala och skriva fortfarande och skapa någonting. Mm. Hur ser du själv på detta målen i förhållande till Sverige? Hur vi behandlar människor i gemen? Ja, jag måste säga att här i Sverige förekommer en slags åldersfascism. Ja, det är bra. Och den drabbar inte minst vi som har kommit upp i åldern och jobbar med tv. De tänker, nej, nu börjar han bli för gammal, eller hon börjar bli för gammal. Så nu stänger vi ner det fönstret. Mm. Och det är lite felaktigt. Mm. Det är inte förmågan som får tala, utan det är åldern. Det är siffran på hur många år du är. Mm. Jag menar, ibland så läser jag, och det gör säkert du också, tidningsreferat från 25-åringar som är föråldrade. Jaja. Absolut. Ja. Dessutom vill jag säga att jag kan konstatera på rent objektiv grund en förflackning i språket. Ja. Alltså de skriver dem i subjektsform och de skriver vart bor du. Ja. Alltså, och då säger jag en del att det är utveckling, men det är ingen utveckling att inte behärska svensk grammatik. Ja. Hur ser du på detta med kunskapen? För du har nämligen alltid språket i skrift och tal som ditt verktyg när du är journalist. Det hjälper inte hur du är klädd, det hjälper inte hur du ser ut, det hjälper inte pengar. Har du inte skriften i tal, ursäkta, skriften eller ordet i tal och skrift, så är du till förfång, tidigt förfång för dig. Hur ser du på detta med förflackningen i språket? Ja, det är förfärligt. Och jag läser högt för min hustru så fort jag upptäcker något. Så det är nästan som man blir hes, för så mycket upptäcker man. Ja, absolut. När jag läser på Aftonbladets första sida att Madde, bara att kalla henne för Madde, med en cigarett i handen, har fått en bebis. Alltså det är i pluralform och genitivform. Ska du sätta det i bestämd form plural så blir det bebisarnas. Och om man inte klarar av att ens på första sidan med rubriken från att det är en kunglighet att skriva korrekt svenska som jag lärde mig i årskurs 2. Då menar jag att du har alltså förstört ditt instrument som journalist. Ja. Jag vill till och med påstå att i det avseendet har journalistiken blivit sämre. Och det är du och andra med din kunskap som skulle lyftas fram istället för de som är 23 år som inte kan skriva svenska. Ja, det är förfärligt. Det är det. Man rådnar ju ibland när man läser vissa referat. Mm. Och speciellt på sportsidorna för att komma dit igen. Ja. Jag skulle tippa på att de kan aldrig bli journalister för mig. Jag menar, är du sisselör, stuckatör, murare, snickare, golvläggare, kakelugnsmakare, så måste du behärska ditt instrument. Ja. Det kan du aldrig fuska med. Nej, jag håller med dig där. Det är ju... Och det blir bara värre. Jo. Jag reagerade för 10 år sedan på alla felaktigheter, alla stavfel till och med. Stava kan de inte heller. Nej. Så det var ju hemskt då, men i dagens läge är det tydligen möjligt att skriva vad som helst i vissa press, i vissa tidningar. Mm. Och jag hoppas också att du blir en av dem som tar en städsegrön liten kvist och så ympar den på ett mogen träd och för in junior-tv och juniorjournalistik i veteran och seniorjournalistiken. Mm. För att du är ett utmärkt exempel på att det där målen ska vi inte låta oss underkasta. Nej. Utan vi ska se till att strida för att det är bara kvaliteten som är gällande. Ja. Men tyvärr är det ju inte så. Nej. Makten ligger hos de som ska vi säga, anställer eller begär eller beställer verk. Mm. Vare sig det är tv, radio eller tidningar så är det ju samma sak. Nu är det så att vi ska inte tidsbestämma det här, datumbestämma det, men betala om att jag säger att barnet ska vara intakt hos en journalist. Du har just nu en spansk stingslig bergshäst inom dig med Djurgårdens tröja på sig. För att det är inte lätt att hålla dig i spiltan här och tala lite tranströmmerskt. Ja. Jag tror att du stampar i spiltorna när du tänker på att du ska gå för Djurgården just i den andra dag. Så att, och är det något du vill lägga till här med journalistiken så som väsen eller genetik, vad som är viktigast i journalistik. Är det något du vill lägga till? Ja, jag vill ju framförallt att sanningen ska komma fram. Och det är ju många vägar och avvägar framförallt
till du verkligen kommer fram till sanningen. Det är ganska svårt att dels få redaktionen, de som redigerar materialet, att inse att det var ju det här jag ville. Det, och inte det ni nu håller på att redigera om för att göra det en rubrik. Det är väl det som... Det är faktiskt en ganska enkel sak, men så väldigt svår genomförd. Och där säger jag det att... så länge, och det är bra med konkurrens, det är bra, men en viss konkurrens när det gäller skrivande och publicerande av artiklar, där tror jag att konkurrensen inte är bra. Till exempel Expressen, Aftonbladet, som tävlar i att ljuga i kapp för att få fram rubriker som i sin tur är säljande. Och säljande journalistik, det är inte bra. Nej. Nej. Jag har haft turen att jobba på SVT i väldigt många år. 25 år var jag där. Och där frågade man mindre än på tidningarna som jag var på innan. Efter vad, nu ska vi sälja exemplar, nu ska vi sälja, nu ska vi få fler tittare. Det snacket, det kom i bakgrunden. Jag kan säga nu till Åke att om jag snabbt empiriskt kan räkna i huvudet, så har jag just nu samtalat med en inofficiell svensk mästare i tittarfrekvens. För man är så fixerad där med hur många tittare finns, men om du tar Hyland, så är det du och Hyland och Lasse Holmqvist i viss mån, med dina tittarsiffror mellan 3,7 och 4,2 miljoner. Det har inte varit att det var en kanal. Men dock är det så att för att alludera på idrottens värld, så har jag pratat med en inofficiell svensk mästare vad det gäller att locka tittare genom att skapa kvalitetstelevision och utan att göra förfång på språket, ordet och sanningen. Så och jag tackar dig. För mig är det nära att få prata med människor som är obruten på det sättet. Ja, tack så bra själv. Det var 25 minuter du spelade i Djurgårdens match. Ja, jag hörde när hästen stampade sina spiltor där, den spanska bergshästen. Ja. Ja. På tal om detta, att kunna avsluta en liten intervju med ett skratt. Jag har ju sagt att när människans kropp är för liten så skrattar och gråter hon. Så det mest sanna uttrycket hos en människa, det är skrattet och gråter. Därför du ytterst sällan se det i plenisalen i Sveriges riksdag. För människor vill inte blotta barnet inom sig. Och för mig är det så att jag umgås inte med människor som inte kan skratta och som inte vågar visa känslor. Och Åke, du har visat att du kan ha både humor och skratta åt att jag pratar om den här hästen. Ja, bra. Tack så mycket, Åke. Jag gillar den hästen. Tack så mycket, Åke. Vi tackar Björn Ranelid och Åke Wilhelmsson för det här djuplodande samtalet om journalistikens essens och villkor. Ni som tittar på oss just nu via vår försöksstreaming över internet, stanna kvar om cirka 5-10 minuter, återkommer Björn i ett program där han ska berätta lite om sitt författarskap.